Gustafsson som alltså var på plats på Old Firm Celtic Rangers igår. Har du återhämtat dig till idag? Ja! Ja, ja. Ja! Svensktopp! Det var en liten olycka här precis, här min dotter ramlade ner för soffan, så att det gick vilt till, så därför tog det lite tid att svara. Ja, okej. Okay. Hon har förts i säkerhet. Vad sa du? Hon har förts i säkerhet. Nej, hon ligger där och gråter nu, men varför jag hörde ni ringde så får man ju offra sig. Ja, det är rätt, det är rätt. De måste ju lära sig den hårda vägen. Precis, hon gjorde sin första fotbollsträning idag. Ja, okej. Okay. För, nej, just det, Malmö FF har inte tjejlag längre. Nej, man har inte det. Det togs bort en gång i tiden när jag var med där också. Ja, du röstade för eller emot? Nej, jag röstade för att de skulle vara kvar. Ja, bra. Hur går snacket med Gretti och hans kontrakt, undrar vi? Ja, det blev ju lite snöpligt att han smet ut bakvägen igår, så att vi fick inte något direkt samtal med honom tyvärr. Nej, han var inte helt nöjd, kan man tolka då, med sitt inhopp på 21 minuter. Nej, jag uppfattade det som, vi pratade lite med dem innan matchen där, och jag uppfattade definitivt som att det var inte helt optimal situation. Att du pratade med honom inför matchen alltså? Alltså vi pratade, men det var liksom nere i spelargången, ja. Jättekort, och det var när vi skulle göra vår stå uppe där, så vi var liksom en halv minut med han och Lustig typ, så att det var, ja, okay. Men då uppfattade det som att han sa att, då att han inte skulle spela och att kontrakt höll på liksom att förhandla. Så. Ja. Ja, det är ju så att de vill ju köpa loss honom, men de är väl inte överens om det kontrakt han ska skriva med Celtic då helt enkelt. Ja. Nej, misstänker det. Ja, okej. Okay. Följer du deadline day annars? Ja, jag har ju rest idag. Jag har varit lite resande eftersom det är inte så lätt att ta sig från Glasgow. Inga direktflyg, så jag har varit via Amsterdam hit och dit och sprungit flygplatser. Men sen har jag också då, eftersom att borta helgen, tagit hand om mina barn lite, så har inte varit så mycket. Nej. Men jag har ju följt lite tidigare här. Minns du själv när du var som spelare och det var övergång på gång och du väntade på samtal från din agent Roger Ljung om vad som skulle ske? Hur var det? Det var hemskt ibland. Var det? Jag hade varit skadad och hade inget kontrakt och då var man sådär, ja, vad ska hända med framtiden nu? Nu blir det kanske ingenting. Då hade jag lite tur där att då kom Benfica in av alla klubbar och ville ha mig. Så det blev ju en kul upplevelse istället. Men det kan vara perioder när man som spelare lite tvivlar att var kommer nästa lönecheck ifrån? Ja, alltså har du inte, jag hade varit skadad lite, problem med ljumskarna. Har man inte spelat på länge och kanske inte är topp, då kan det ju bli att man inte, ja, man vet inte vad det ska bli. Man får ta det bästa, första bästa. En diskussion idag i fotbollssverige är ju lite Johan Larsson som går till Brøndby. Du har ju själv gjort det när du var ute i Blackburn, så gick du faktiskt till danska Aalborg och inte hem. Tjena. Nej. Poliskred. Maxel. Ja? Ja, jag gjorde det. Det var ju lite annorlunda. Då gick jag ju ut till Blackburn och fick inte spela direkt och bad dem att bli utlånad. Och då var ju Hasse Backe som tränare i Aalborg och Roger Ljung var väl egentligen det som då var aktuell helt enkelt. Jag hörde inte om någon annan klubb då. Men det är ju lite så när man är ute och varit ute och blivit så utlandsproffs att det känns lite nesligare att ta sig hem då. Till Malmö igen till exempel. Det känns mer som ett misslyckande kan jag tycka då. Men jag tycker det är stor skillnad på den grejen jag gjorde och det som att svenska spelare går till danska ligan nu. Det tycker jag är lite sorgligt. Varför tycker du att det är sorgligt? Nej, men alltså jag kan tycka också Elfsborg versus Brøndby. Vad är skillnaden? Ja, men om du har spelat 5 år i Allsvenskan och vunnit SM-guld och spelat på varenda arena i Sverige, så kanske du vill ha ett äventyr. Plus att du tjänar ju mer, men det är ju också att du får plötsligt verka på en annan andra arena och du kanske kommer närmare och tar klivet ut i Europa. Ja, det är, alltså absolut, det är helt klart, och det är en stor klubb, Brøndby också, det är en anrik klubb, det vet jag som har spelat i Danmark. Men, och visst, så kan det ju vara också, om man inte har något annat bättre bud så kan det ju vara en sån grej. Jag tycker Johan Larsson bara har ju ändå, det är många som blir proffs hit och dit, och jag tycker Johan Larsson är väl en av dem som i alla fall har presterat på en hög nivå och borde kanske kunnat komma på något bättre än danska ligan, kan jag tycka. Mm.
Fast det är inte det marknaden som styr. Jag vet, vi pratade med honom i Abu Dhabi. Då var han själv lite förvånad över att han inte hade fler anbud efter den säsongen där han som back gjorde 8 mål, 5 assist. Att han är på något sätt att det speglar verkligheten. Ja, nej, men det kan vara så. Alltså, det är ju lite annorlunda för ytterbackar, innerbackar kanske. Defensiva spelare har inte riktigt samma alternativ alltid. Man köper hellre gärna, alltså, nu säger jag om Strandberg till exempel till CSKA, det är ju grymt häftigt. Men han har ju spetskompetens i sin storlek och sin ungdom, men så storlek också. Det är så spelare man kan släppa in för att förändra en matchbild. Ja. En högerback som Johan Larsson kanske inte är samma typ. Därför så blir det också så att man kan köpa forward på ett annat sätt, tror jag. Ja, för att vi hade ju en genomgång i Fotbollskanalen Europa igår där de ju... Man såg hur de hade handlat i Premier League. Det var ju över 50% var ju offensiva mittfältare eller anfallare. 4% var målvakter. Jag tror det var 25% var försvarare. Ja, ja det är lite talande. Sen kan man ju säga då historiskt sett att vi har haft väldigt bra framgång med defensiva spelare. Vi har många proffs utomlands. Ja. Som är mittbackar till exempel. Om jag är okej. Ja. Vi, bra tugg, ja. Anders, det får vi säga. Du löste det bra, ja. Fast det var lite rörigt med barnen. Eller hur? Lite smällar alla Old Firm kanske till och med på hemmaplan. Ja, det var faktiskt det var värre här än Old Firm kan jag säga. Det var värre. Besvikelse. Smäll ju ingen. Det såg jag, Olof, du reagerade på mig. Ja, ja. Det var vansinnestackling. Ja, ja, du vill ha en riktig... Det här var denna matchen behöver nu en vansinnestackling. Du kan ju snart börja med MMA. Jag skulle inte överdriva, men det var lite för snällt för vad som jag hade förväntat mig. Ja, men de var, Rangers var för dåliga. Ja, så var det. Så var det. Ja, men det är bra. Stort tack, Anders. Precis, ja. Det var härligt att du kunde vara med, trots allt som du var där på hemmaplan. Ja. Du får ta hand om dig. Kämpa på om 15 år ska du sälja din dotter till någon klubb. Ja, för jag får trösta henne lite. Ja. Hej. Ha det gott. Yes, det vi gör är faktiskt att vi går vidare och ringer ännu.